Ja, precis. Så Ulf Ivarsson heter du, ska få presentera dig själv lite mer, men du är förlagskonsult och föreläsare i förlagskunskap och så vidare. Så varmt välkommen till dig också, Ulf. Tack. Och sen så kommer jag ha lite extra koll på chatten, så om ni har några frågor så lägg gärna in där, så tar vi dem längs vägen. Men man kommer också att kunna mejla i efterhand, Ulf, så kan du svara på frågor. Det är också bra att veta om. Det är ju absolut. Väldigt... Vad bra att du sa det med mejlen. Jag ska skriva in min mejladress i presentationen också. Ja. Mycket bra. Och sen så, det här samtalet, workshop, arrangeras ju inom ramen för projektet Publicistisk verksamhet i förändring. Och det sker ju med stöd av Västra Götalandsregionen. Och även i samarbete med Göteborgs litteraturhus och nätverkstan. Det var det jag hade, så jag tänker att jag lämnar över till dig, Ulf. Ja, tack för det. Då sätter jag igång. Jag ser alla den här första lilla bilden som jag har. Ja. Ja. Bra. Om ni inte gör det så får ni hojta. Och sen så har vi Olav och även Martina som... Martina sköter chatten, så där kan ni skriva, och Olav om det är någonting som krånglar. Så då bara tar vi en paus och reder ut det. Jag har en bakgrund som redaktör, förläggare, förlagskonsult. Jag har arbetat egentligen inom de flesta rollerna på både små och stora förlag under rätt lång tid. Bland annat på förlag som Natur och Kultur. Jag jobbar nu som huvudsakligen som frilansande förlagskonsult, redaktör. Min bakgrund är humanist och ekonom, så att jag har en litteraturvetenskaplig utbildning och jag har en civilekonomutbildning. Och sen har jag alltid klivit emellan och försökt integrera det, och jag hoppas att det märks här också. Nu är fokus ekonomi här och ekonomiska förutsättningar för förlagsverksamhet, vilket blir en avgränsning. Så att det handlar inte så mycket om vilka genrer ska man satsa på, eller hur marknadsför man, eller vad är det bästa tryckeriet eller så, utan däremot en ekonomisk överblick, grundfakta, fundamenta som man sen måste hålla koll på. Det är en väldigt bred verksamhet med förläggeri. Och med det sagt så går jag över till nästa. Finns det frågor nu så skicka in dem i chatten, och så kan vi ta en kort paus någonstans och kolla. Har det kommit någonting? Är det så att någon vill kommentera också, så går det också bra. Jag kan ta en paus och svara på saker. Det går. Nu byter jag. Här är överblicken. Jag sitter i Helsingfors, så att för mig är klockan nu 10:55. Jag bor här sedan några år, men har mina uppdragsgivare i Sverige. Och bakgrund, och sen ska vi gå in på kalkyl. Och då är det två delar. Produktkalkyl, det vill säga det enskilda projektet. Och förlagskalkyl har jag kallat det. Det är för att man ska förstå hur den här projektkalkylen bygger upp förlagets ekonomi. Och sen tar vi en avslutning på det. Och det här är egentligen ett föredrag som jag har hållit för... Nu är det någon som pratar i bakgrunden, tror jag, på nätverkstans. Ruta. Ja, där, tack. Jag har hållit den här föreläsningen och det här föredraget med praktiska övningar för bland annat förlagsutbildningen på Uppsala universitet och Stockholm och förlagsklubben, och även för NOF tidigare. Så det här är ganska
nerkokat nu på 1,5 timme och inte så att säga en hel förmiddag eller 2 kvällspass eller så. Så att det går ganska snabbt, men som sagt, ni får gärna hojta om det så att det här är, ja, så att säga att jag rusar på och det blir obegripligt, så det är inte meningen. Här är rubrikerna i den första delen, del 1, bakgrundsfaktorer. Så jag startar faktiskt för 500 år sedan, runda slängar, och jag använder mig av begreppet stabilitet och ständig förändring. Sen tittar vi lite snabbt på statistiken från Svenska Förläggareföreningen och Bokhandlareföreningen som kom precis nu, förra årets statistik. Och även Mediebarometern som Göteborgs universitet tar fram, en bild från hur många läser böcker. Det är sånt där som jag tycker är bra att bara ha en överblickskoll på för att veta vad ska man satsa, hur ska man satsa. Sen handlar det om ekonomi, det är hushållning med resurser. Det är inte bara pengar förstås, men det är ju så att säga det vi har som utbytesmedel i ekonomin då. Sen tidsperspektiv tycker jag är viktigt. Vem tittar så att säga framåt? Jag ska förklara vad jag menar med det. Sen kommer jag från de tryckta böckernas massmarknadsekonomi. Det är så att säga så förläggeriet såg ut innan ljudböckerna kom och så. Vi pratade mycket om att snart kommer de digitala e-böckerna, men de kom aldrig. Men så kom ljudet istället och förändrade mycket. Vi ska gå in lite grann på ljud i den här kalkylen, men basen för, ja, jag ska visa det också. Fortfarande är det så att basen för förlagsverksamhetens bredd är de tryckta böckerna. Och det syns också i statistiken. Sen har jag en rubrik, överutbud, ständig spekulation. Det har lite att göra med vem vågar blicka framåt, men jag ska visa vad jag menar med det. Lite grann om det lilla förlagets plus och minus, det stora förlagets plus och minus, så att man förstår vad det är man hamnar i om man driver en verksamhet. Och så begreppet betalningsvilja som jag tycker är extra kul faktiskt att tänka på. Vad är det man betalar för när man köper en bok. Så. Där får ni också gärna vara med och fundera, för att det där är en öppnare fråga. Ja, jag skulle vilja säga att det är alltid rätt läge att dra igång, därför att förlagsverksamhet är att skapa någonting ur ingenting. Så att ja, innan ljudet kom så såg det annorlunda ut. Nu finns ljudet där, och då ser det ut som det gör. Men de här trenderna kommer. Och det kommer nya grejer och vi vet inte vad det är. Så att funderar man på och förlägger i det är någonting jag vill syssla med, så ska man bara börja. Men så ska man också förstå vad det är man ger sig in i, tycker jag. Bland annat genom att prata med kollegor som har funnits i branschen ett tag, gå kurser, helt enkelt öppen, utåtriktad. Och så ska man förstå att den här verksamheten ska man bedriva på många års sikt. 1, 5, 10, 20 års sikt. För att man vet inte vad det är som händer. Man måste hela tiden följa med i förändrade förutsättningar. Och det är det som är det absolut mest spännande. Att man jobbar med innehåll, men man måste ha koll på produktion, distributionen, marknadsföringen, vilka format, vilka genrer, vilket språk man ska jobba på. Det gäller även i en förhållandevis enspråkig miljö som
den svenska bokmarknaden, men engelskan kommer där också. Det finns förlag nu som har bestämt sig för att nej, men vi publicerar på engelska. Nederländerna så ger de ut holländska författare i original på engelska direkt. Bara en sån sak. Så att det här är saker som förändras och man måste vara kreativ. Och nyckelfrågan är ju då, vem är man? Vill man följa trender som så att säga finns där? Är man så att säga konsumentinriktad eller tror man att man kan skapa en efterfrågan på sina val, sina författares framtidsspaningar? Och sen har jag redan varit inne på att jag tycker att man behöver vara både innehållsinriktad och ekonomiskt orienterad. I större förlag kan det vara olika roller, men om de rollerna slutar prata med varandra, då blir det interna konflikter. Så. Det behöver vi inte gå in på nu, men är man som det här forumet, när man bedriver en mindre verksamhet, så ska man helt enkelt kunna hantera de här olika rollerna samtidigt. Gärna med fokus, kanske en sak i taget, men de ska kommunicera med varandra. Och här är fortsättningen av stabilitet och ständig förändring. Jag läser det här citatet. Sigfrid, rätta detta korrektur och giv mig ett nytt avdrag tillsammans med detta andra korrektur. Och om jag är i sängen så lägg det i fönstret, till då ska jag rätta dig i natt. Det här kommer alltså från, det är ett originalcitat, det var då skrivet på latin på baksidan av något avdrag som sedan har bevarats. Och det kommer från ett kartusianerkloster. Och man har daterat det till 1498 och vet då också vad den här tryckeriföreståndaren hette. Och så kan man anta att den som har skrivit det här är då författare. Och här finns de här elementen som fortfarande finns kvar i vår bransch. Arbetsfördelning, det är en pressad produktionsplan, man jobbar på natten ibland. Det finns risker med det här om man inte blir klar i tid. Det finns internationella kopplingar, för de här munkarna levde ju i allra högsta grad i ett internationellt sammanhang. Och jag tycker det är jätteroligt, eftersom det här är vad jag fortfarande gör. Ibland. Redan på 1400-talet så släpades kärror med tryckta ark på spekulation till Frankfurts mässa. Det var inte bara en bokmässa då, det var en mässa för allt möjligt, men det var en knutpunkt. Och faktiskt så har bokmässan existerat sedan den här tiden. Och den var internationell och de kom från hela Europa och drog de här kärrorna och hade tryckt på spekulation. Och det är egentligen samma sak som vi gör idag. Så att det man ska förstå här är egentligen bara att vi ska hela tiden, och det är vi svenskar, är ganska bra på det. Vi ska blicka utåt. Vad händer? Vad finns det för trender? Vad kommer sen? Kan vi hänga på? Det är inget konstigt med det, men det är kul att det faktiskt finns sådana grunder som hänger ihop med vad vi gör nu. Och här vill jag direkt ta upp tiden som en, kan man säga, dold faktor i verksamheten. Den digitala utvecklingen har ju snabbat på en del av det här. Det blir så att säga, särskilt när det blir börsnoterat och det är kvartalsekonomi, då vill man så att säga kontrollera intäkterna och snabbt producera mer och ösa ut det så att säga till marknaden. Och det är ju en anledning till att det har gått så snabbt med ljudsidan de senaste 8 åren. Men fortfarande finns det där kvar, alltså att det tar tid. Det är en människa eller en liten grupp
som ska skriva böcker och det tar lång tid och det finns hela tiden alternativkostnader så att säga för de här författarna. De kan ta ett annat jobb, då tar det ännu längre tid och så. Så att den där tidsaspekten måste man ha med sig. Det är en slags tålamod, men också att man ska kunna agera snabbt. Här är statistiken. Det här är inte statistiken, den är lång. Det är en hel rapport. Men jag lyfte ut några av de punkterna som jag tycker är intressanta, i synnerhet för en mindre förlagsverksamhet. Det är från Svenska Förläggareföreningen och Bokhandlareföreningen. Och förra året var det näst bästa året någonsin. Det är cirka 5 miljarder svenska kronor i konsumentledet, exklusive moms. Och det är, vilket inte är förvånande, spänning i topp. Det är 14 av 20 bästsäljare, både på ljud och på tryckt sida, är spänningslitteraturdeckare motsvarande. Fackböcker är en stark kanal i tryck, stark genre, och den är svag på ljudsidan. Det är en helt egen diskussion. Varför? Men så är det. 20% ungefär är barn och ungdomslitteratur. Och det är ju, den är ju ja, utsatt för tryck förstås. Men samtidigt är ju det hela framtiden för branschen. Det finns ju massa annat att säga om att barn och ungdomar ska läsa, men strikt branschmässigt så måste det ju fyllas på helt enkelt. Sen är det en stor bredd och det är endast 3,8% nej, så här. Av de 20 titlarna som är i topp, de representerar 3,8% av totalen. Så att det här bästsäljare, det är ju oerhört viktigt, men det är så att säga allt det andra som bygger branschen. Vilket då är en bra sak om man tänker sig att man vill ge sig in i den här branschen. Därför att skulle det vara så att det var totalt dominerande, det är bara bästsäljare, då är det ju de stora aktörerna som kontrollerar den sidan av branschen. Men så är det inte. En stor bredd. Under förra året så minskade de tryckta böckernas försäljning med 10% cirka. Det är lite olika genrer och så. Och ljud ökade med 3,6%, vilket är en kraftig inbromsning. För det har varit tvåsiffriga tal i 5-6 år nu. Så en riktig enorm utveckling. Men nu har det helt enkelt kurvan planat ut. Och sen lite siffror på det. I konsumentledet så är snittpriset för tryckta böcker 138 kronor. Och det är drygt 24 miljoner exemplar som distribueras. Och så kan man titta på ljudsidan. Och här kommer de här siffrorna tillbaka sen i kalkylen. Men där är snittpriset i konsumentledet 32. Och det här är ju strömmande i huvudsak. Och här är det 45 miljoner strömmande och så att säga köpta, men det är en sån liten del av den totalen. Så att 45 miljoner nedladdningar. Och sen kan man säkert gå in och titta på hur ser de här siffrorna ut och vad betyder det och är det samma sak och så. Men det gör vi inte nu. Men den här statistiken kan ni titta på och den är jätteintressant. Och den finns på förläggare.se, bokförsäljningsstatistik. Där kan man hitta den. 57%
av de tryckta böckerna distribueras via internetbokhandeln och bokklubbarna. Men den fysiska bokhandeln var ganska nöjda, för de har så att säga återetablerat sig, tycker de. De växer, de är stabila. Volymerna går ner kanske, men ekonomin har blivit något bättre. För de hade som helt okej under pandemin och ser att de nu har en stabil verksamhet. Så bokhandeln lever. Och här är bara en sån överblicksbild. Den kommer från Mediebarometern, Göteborgs universitet. Daglig räckvidd, 9-85 år. Och det är helt enkelt hur många som varje dag läser en bok eller lyssnar på en bok. Så att totalt är det nästan hälften av befolkningen som gör det. Och sen är det uppdelat. Och den tryckta boken är den största delen. Och e-böckerna är förhållandevis stora där. Enligt det här så är det hälften av ljudbok. Jag har inte själv den uppfattningen att e-bok skulle vara så pass starkt. Men det är deras undersökning, så att det går säkert att läsa hur de har gjort det. Och ljudböckerna är någonstans runt knappt 15%. Nu kommer vi in på ekonomin här. Och ekonomi betyder ju hushållning. Det är det gamla ursprungliga meningen med det ordet. Och tittar man på förlagets verksamhet så är det ekonomiska syftet är med projektet och med förlaget att skapa ett överskott som kan investeras i nästa projekt. Det är då det blir en förlagsverksamhet. Är det så att man, så att säga, nu ska jag göra så mycket pengar som möjligt på den här grejen, det här projektet. Och sen ska jag ta ut det och så ska jag ha det som lön eller konsumtion eller vad man nu vill göra med det. Då bedriver man egentligen inte en förlagsverksamhet. Och det hänger ihop med det här tidsperspektivet som man behöver ha. Vad ska jag göra på 1 år, på 2 år, på 3, 5, 15, 20? Här finns det ju gott om exempel på just förlag som startade med ett projekt och så plötsligt så blev det kanske en succé, eller så kom succén efter några år. Eller så byggde man upp någonting stabilt och sen stannade det upp, eller så fortsatte man växa. Men bedriva förlagsverksamhet och ha ett ekonomiskt perspektiv, då ska man se till att det blir ett överskott som kan återinvesteras. Det låter kanske självklart, men det är de förväntningar som finns från omvärlden. Bedriver man ett förlag, från författare, från så att säga alla andra intressenter. Och det här ska man ha med sig. Och sen kan det beskrivas som lönsamhet eller marginalmål eller resultat, och vi ska komma in på det. Men syftet är skapa ett överskott. Vill man sen skjuta till privata medel för att hålla det igång eller för att man hoppas på att det ska bli bättre, så gör man det. Får man externa stöd så är ju det ett sätt att finansiera det här. Så att bara för att det inte är lönsamt utan till exempel kulturstöd eller litteraturstöd eller andra förutsättningar, så då ingår ju det i ekonomin. Så lönsamhet är en sak, det vi kallar resultat. Och sen behöver man också titta på någonting som kallas kassaflöde, det vill säga
intäkterna och utgifterna så att man har ett överskott även där så att man kan återinvestera det. Man kan nämligen vara lönsam men med ett så att säga dåligt eller negativt kassaflöde som gör att de resurser man har binds kanske i ett lager som gör att det tar för lång tid att få ut de där pengarna från lagret så att du har inte pengar att investera i något nytt. Du kan inte låna på ett osäkert lager, boklager till exempel. Så lagerbindning är en väldigt viktig faktor. Det är lätt att binda för mycket pengar, för mycket kapital i lager. För att man trycker för mycket. Vi kommer in lite grann på print on demand, men framför allt så tittar den här föreläsningen på tryckta böcker för massmarknad. Vi kommer in också lite på ljud mot slutet där i kalkylen. Och projektkalkylen och förlagskalkylen är redskap för att få en kontroll och en överblick och förstå vad det är man gör. Här är det här tidsperspektivet. Och vem vågar blicka framåt? Och här tycker jag att man kan se en slags, man ställer upp intressenterna framför sig, så är författaren alltid före. För de har ju redan hållit på med den här idén i ofta flera år. Jag har själv varit involverad i ett stort bokprojekt som ledde till ett Augustpris och där skrevs det här avtalet 10 år innan boken kom ut. Så det är också ett perspektiv. Och jag vet att Lydia Sandgrens bok här, hon hade också skrivit som hon sa i 10 år på sin bok. Så att det där är extremfall kanske, men även om du är professionell författare så har du investerat 1, 2, 3 år i det här beroende på vad det är och hur bra det har blivit och så vidare. Förläggaren har en liknande roll, nu är vi inne på det här förlagsperspektivet. För här måste man också våga satsa framåt mot en osäkerhet. Och det är därför att produktionen kan ta flera år. Och sen ska den här boken leva på en marknad under en längre tid. Och plötsligt så är det inte här och nu, utan vad kommer folk att vilja ha om 2 år när boken kommer ut? Eller kommer den att hålla även om 5 år för att vi måste lägga ner så mycket resurser på den nu? Så att det här tidsperspektivet behöver man ha med. Det är en del av det ekonomiska perspektivet. Och går du sen och pratar med säljavdelningen på ett förlag, större förlag eller med bokhandeln så är det i stort sett alltid så att de vill ha mer av det som sålde bäst förra året. Därför att det kan de räkna på, det kan de titta på, det där kan ge det bonus. Så att om man bara kan leverera det så är de glada. Det är bara det att det går ju inte att bara ha det så, då skulle vi ju stanna upp. Så det är klart att även säljavdelningen och bokhandlaren tar in nya idéer och låter sig övertygas. Det är en del av så att säga spelet. Men om man tittar på de här rollerna så är det faktiskt så att de säljdelen är bakåtblickande. Det ingår. För att de vill ju upprätthålla och de vet kanske också vad konsumenten tänker att de vill ha. Och så gäller det att övertyga. Men det har mer med marknadsföring och idémarknadsföring att göra.
Men den här tidsperspektivet, det behöver man förstå, tycker jag. Och för att hantera allt det här så behöver man tänka att man har fler ben att stå på, olika genrer, nya titlar, man ska ha backlist, man distribuerar i olika kanaler och i olika format. Och det här är en produktmix som man ska hantera. Jag har redan sagt att jag kommer från de tryckta böckernas massmarknadsbransch. Och det här är fortfarande förutsättningen i grova drag för tryckta böckers massmarknadsproduktion. Och det är begreppet sjunkande marginalkostnader för offsetproduktion här. Och då har vi ett exempel. Det är något sånär realistiskt. 1000 ex kostar 30 kronor styck, 2000 ex 22 kronor, 3000 ex 18, 5000 ex 16, 50 000 ex 13. Det sjunker inte jättesnabbt sen därför att det planar ut och blir egentligen så att säga maskinkostnad, färgkostnad och papperskostnad när du kommer upp i de här volymerna. Och tittar man då på om man trycker 50 gånger 1000 ex så kostar det 1,5 miljon att producera. Trycker du däremot 50 000 på en gång så till en lägre kostnad så är det 650 000. Så att det är stor skillnad i produktionskostnad. Men att trycka 50 000 ex på en gång är det ingen som gör om man inte vet att man har en bästsäljarförfattare och det är den tredje Harry Potter eller någonting sånt och det här är en självklarhet. Idag är det låg startkostnad för offsetproduktion förhållandevis så att de allra flesta förlagen på den svenska marknaden börjar på en betydligt lägre volym, även om man tänker sig att det här ska bli en bästsäljare. Därför att det går ganska snabbt och inte så dyrt att trycka, starta så att säga ett nytt tryck. Sen finns det ett begrepp som heter låg priselasticitet. Det är också ett ekonomiskt begrepp. Och det är egentligen att efterfrågan sjunker inte i samma takt som priset ökar. Du kan så att säga höja priset på böcker utan att kunderna slutar köpa. Till en viss gräns, du kan inte prissätta dig ut ur en konkurrenssituation förstås. En deckare kan inte kosta dubbelt upp mot en annan deckare bara för att den är, tycker du, bättre. Men bakom det här ligger ju mer unikt innehåll, desto högre pris. Och tittar man på fackböcker, kanske kursboksmarknaden, så kan det kan vara så att säga en bok på 250 sidor och den kostar kanske tre gånger så mycket som 250 sidor deckare. Därför att innehållet är unikt. Och här finns det också en konkurrenssituation. Det är utbytbar spänningslitteratur, konkurrerar egentligen på samma marknad. Och där är det ett pristryck, absolut. Och det spelar ingen roll att det är ett unikt splattermord. Så det är ändå utbytbart mot splattermordet i nästa bok. Jag raljerar lite här, men ni förstår poängen. Och så kan vi kommentera print on demand här som inte är en massmarknad i den meningen. Det vill säga man når inte ut på bredden i massor med kanaler samtidigt. Och det har bland annat med att göra
eller huvudsakligen att göra med att produktionsvillkoren för print on demand är att det inte är en sjunkande marginalkostnad. Du kanske trycker 1x och det kostar, vi säger, 45 kronor. Så trycker du ett till och det kostar också 45. Och sen när du har tryckt 1000x så har alla de kostat 45. Därför att produktionen, maskinerna, digitaltrycket ser ut så. Och är det så att du tänker, nej men jag tror att jag kan trycka 500 på en gång här för att nå ut. Ja, då har du plötsligt klivit ut ur print on demand och in i offsetproduktionens massmarknad. För då går du till en offsetpress istället och så får du ett pris på 500x. I det här fallet så säger vi 35 kronor. Och så har du plötsligt tjänat en tia per bok där. Vilket du då tar som ett överskott eller en marginalförbättring. Och så kan du återinvestera det. Så att print on demand en i taget kan ju naturligtvis bygga upp en stabil verksamhet till många kunder via nätet, via specialintressen. Men det är inte en massmarknads... ett massmarknadsfokus. Jag tar bara en kort liten paus och frågar om det funkar. Hör ni mig? Går det för snabbt? Är det någon som har några frågor? Om ni kan bara kommentera det, åtminstone Ola och Martina här, så är jag med på att det är någon i andra änden. Jag tycker att det funkar jättebra, och det här är också för mig, det är också liksom alltid skönt att komma tillbaka till fundamentan. Jag tycker det här funkar jättebra, så att bara rulla på är min åsikt. Jag ser en tumme upp från Kajsa Ejeby också. Ja, bra. Ja, jag sitter och tittar. Jag ser mig själv och så ser jag mina slides, och sen så vet jag ju, det blir ju så. Men det var fint att ni är där i andra änden. Martina, tycker du att det funkar? Absolut, det funkar jättebra. Och jag ser också flera tummar upp här. Ja. Bra. Bra. Tack, Ulf. Ja, här har vi nästa rubrik. Det är det som också är ett fundamenta, nämligen att det är ett konstant överutbud. Det är då drivet av ursprungligen faktiskt också författarna. Men om man tittar på förlagets roller så är det förläggarna som driver ett överutbud. Och det ska de göra. Därför att de ska ju tro på det som kommer sen. Och att man kan nå ut. Och att det här kan bli någonting. Och att det är viktigt naturligtvis. Eller bra, eller vad man nu har för så att säga, drivkraft. Det är, man kan ju säga att det delvis naturligtvis på trender och så handlar om att handel och säljkår, ju som ville ha det som kom, som sålde bäst förra året och så. De är ju med och driver det här naturligtvis. Ge oss mer av det. Samtidigt som tar ju de där trenderna slut någon gång, och då står man ju där med kanske ett överutbud. Det här har förändrats lite grann genom att kapitalet, pengarna, finns i väldigt hög grad nu inom det digitala ljudet. Och där jobbar man med, som jag redan var inne på, det är en kvartalsrapportering, det är realtidsanalyser, vem lyssnar vad. Man försöker så att säga ge publiken vad publiken svarar på. Och så försöker man till och med skriva i grupp för att snabbt producera saker som... Och det där är en del av varför det har vuxit så snabbt också. Så att det här är ju lite grann motsägande mot det här att det är förläggardrivet.
Men även inom ljud så finns ju samma fenomen att man, det tar ju, om vi nu inte tittar på bara originalproduktioner inom ljud, utan tänker oss att ljud är den tryckta bokens, så att säga, ljudformat, då har du ju samma tidsperspektiv, för att då ska den ju först eller samtidigt produceras som så att säga text som sen ska tryckas på papper och nå ut och så. Och sen blir den ljud. Så att då har du ju snarare, ja, det är samma upplägg. Men det är en ständig spekulation, det är ett överutbud. Och det här visar sig också att alla förlag över tid makulerar runda slänga 25% av det de trycker. Och makulatur är ju liksom inte rea eller någonting sånt, utan makulatur är sånt som har gått in på lager och sånt som går ut från lagret helt orört. Och så här har det sett ut. Jag har en tidsserie på sedan 70-talet och fram till 2015 eller någonting sånt där så registrerades två siffror i statistiken från förlagen, nämligen tryckta böcker och sålda böcker. Och då kunde man se skillnaden däremellan. Och så hade det sett ut i 40 år, 50 år någonting. Och den här situationen är ju liksom en konsekvens av det här överutbudet. Och i bokhandeln så ser man detta genom att det är stora returkostnader för alla som hanterar det här, men också för förlagen då som får tillbaka böcker som inte har sålt. Och bakom det ligger de stora aktörernas väldigt medvetna, konsekventa marknadsarbete för att trycka undan alla andra stora och alla andra små. Och det här är en av de största, så att säga, trösklarna för de små förlagen att nå den fysiska bokhandeln. Sen såg vi ju att internetbokhandeln är ju en enormt viktig kanal nu. Men även där finns ju trösklar där man får uppmärksamhet eller inte. Även om, så att säga, skyltfönstret för internetbokhandeln är betydligt mindre. Men även där är ju de stora förlagens arbete inriktade på att trycka undan de små med deras produkter. Med olika argument. Att de tycker att det är bättre eller säger att det är bättre. Eller att de ger stora rabatter. För att då, om det här blir en bästsäljare, om den syns överallt, så cashar de in på det. Och sen, så här är det bara. Det här är ingen raljans, eller jag säger inte att usch vad dåligt, utan det här är en del av förlagsbranschen bara. Så jämför man med tandkräm nu, så är ju innovationskapaciteten, det ser ju ut som böcker, det är ju böcker, men själva innehållet och vad de här böckerna betyder i samhället är ju uppfinns ju hela tiden på nytt. Och det är liksom en produktutveckling som pågår för varje ny produkt, det vill säga varje ny bok är ju unik. Ja, jag går över på det lilla förlagets plus och minus och strax till det stora förlagets. Det lilla förlaget är lätt att starta. Det är ett mycket litet kapitalbehov för att komma igång. Man behöver egentligen bara kunskap och en ISBN-serie som är gratis från Kungliga biblioteket. Man har ofta med sig kreativitet, ett slags risktagande därför att det är dina resurser, du kan ta de här riskerna och man är
visionär, så man vill någonting. Det är plusfaktorer. Och så på minussidan så ska man vara helt medveten om att marknadsföring och försäljning är svårare. Av delvis de här tröskelfaktorerna som jag var inne på. De stora aktörerna arbete går ut på att dominera. Och försöker man då komma runt det genom att sälja direkt till kund, så kan man absolut skapa en uthållig förlagsverksamhet. Man har en så att säga vänlista eller vad man nu kan kalla det, som köper dina böcker och du distribuerar direkt. Och ja, du, absolut. Det där kan vara väldigt bra, det kan fungera mycket bra, det kan vara uthålligt. Det är då inte den där massmarknaden. Det vill säga, du kommer så att säga inte, du måste ut i de traditionella kanalerna för att nå de stora volymerna. Det är egentligen bara det jag vill säga. Så att det är inte nödvändigtvis ett minus att sälja direkt till kund, men det blir det tar mycket tid och det är till relativt höga kostnader, eftersom det inte alls är lika rationellt ur den meningen som en stor distributör och en stor kanal kan erbjuda. Och sen minus på det lilla förlagets sida är att det krävs ett kapitalbehov för att våga satsa så där stort. Man riskerar väldigt mycket om det blir plötsligt stora volymer och du får ett Nobelpris, men sen hur ska jag finansiera trycket av det här? För att intäkterna kommer kanske ett halvår senare och jag har inte det, fastän det är en stor grej. Så att de här Nobelprisen som har gått till småförlag nu på senare år, och där Bonnier har gått in och så att säga tagit över författarskapet. Ofta så har de här småförläggarna, eller jag har bara hört det, så har de varit väldigt glada för det. För de har omedelbart sett att det finns inte kapital att leverera på den här succén. De har inte pengarna. Även om det går att se att det kanske är lönsamt. Louis Glück och även jag kommer inte på det namnet nu, men Selanders förlag hade ju det. Gurna. Precis, Gurna. Precis, tack. Ja. Men då kunde så att säga Bonniers med sina kanaler och sina pengar så att säga finansiera de här trycken, av hur mycket de nu tryckte, 20 000 eller kanske mer. Och så delade de generöst med sig ner till det här lilla förlaget, vilket ju är bra. Så det är det enda jag har hört. Men det är också därför att det lilla förlaget bara ser så här att det går inte, kan inte. Så att man kan naturligtvis växa snabbt genom att vara kommersiellt framgångsrik. Lind & Company startade för 20 år sedan drygt och var ju naturligtvis på sådär 3 miljoner, 6 miljoner, 10 miljoner. Och så hände det någonting och så växlade de upp och så blev det ljud på det. Och så nu ligger de runt 100 miljoner och så köptes de av Storytel-gruppen. Men det var ju 20 års verksamhet och så nådde de dit. Så att det var ju därför att det var ett skickligt kommersiellt arbete som byggde upp en hög lönsamhet på vägen. Och om jag fortsätter att prata om Lind & Company, så är ju de nu ett, ja, stort förlag är de ju, skulle man kunna säga. 100 miljoner är ju ganska ordentligt ändå. Men det finns ju de som, ja, Norstedts och
som ju för övrigt ingår i Storytel, men och Bonnier är naturligtvis jättestora, mycket större. Men det de stora aktörerna har är marknadsmakt, och jag har varit inne på det. De dominerar de här distributionskanalerna och säljmötena, även medierna, men inte i relation egentligen till sin marknadsmakt, för att där har de små aktörerna fortfarande mycket att säga till om. Eller säga till om, de får uppmärksamhet i medierna till högre grad än vad de är, vilken storlek de har på marknaden. Sen har ju det stora förlaget en dragningskraft på författare, och författarna är det kreativa, så att säga, hjärtat i bokbranschen. Förlagen är ju där och hjälper till, men utan författare så blir det ingenting. Och så har man en dragningskraft förstås på utländska förlagskontakter, agenter. Och när det blir stelt och byråkratiskt och man inte hittar på nya grejer, så köper man upp uppstickare och fyller på det sättet med kreativitet. Så har Natur och Kultur och Bonniers och delvis Norstedts också gjort. Små förlag som går in. Och minus, det är en slags lätt att hamna i på ett stort förlag i en osäkerhet, en ängslighet kring framtiden. Och det har att göra med att det är en sån stor, tung overhead. Administrationen kostar så mycket så att man måste få bästsäljare. Och till exempel, det är gamla siffror, men nej, jag behöver inte ta de siffrorna så, men de stora förlagens, så att säga, överbyggnad skapar ett väldigt hårt tryck på alla, så att säga, mellanchefer och toppledning att leverera ett överskott. Och då behöver man sälja mer av gårdagens succéer, och då vänder man sig, så att säga, bakåt och försöker dominera säljkanalerna, men man blir inte lika kreativ. Det är liksom den andra sidan av det. Så det där är ju en svår utmaning, att fortsätta vara kreativ men ändå vara, så att säga, marknadsorienterad i den meningen att man ger bokhandeln vad den vill ha, som vill ha det som sålde förra året. Och det kan leda till, och här har jag satt det på minus, men det är för att jag själv kommer från förläggarhåll. Och man kan ju ha en annan syn på det här. Man kan ju säga att okej, det är marknadsavdelningen som är det bästa vi har. För de talar om för oss vad vi ska ta fram för produkter. Men när jag menar att det är på minussidan, så är det kanske att de har för mycket att säga till om. De blir en intern beställare. Och man jobbar, så att säga, på förlags- och redaktionssidan, så jobbar man plötsligt mot marknadsavdelningens idé om hur framtiden ser ut. Och marknadsavdelningen tittar, så att säga, mot bokhandeln och blir konservativ. Och här någonstans så ser man hur små förlags kreativitet kan plötsligt vara snabbare på trender, både innehållsmässigt men kanske också format och annat, och bara leverera på någonting, och så tar det lång tid, för lång tid, innan de stora aktörerna reagerar på detta. För deras marknadsavdelningar, som är bakåtblickande, har för stort inflytande. Det här tycker jag är en sån rolldiskussion som man ska ha med sig. Och är man ett litet förlag, så ska man ändå ha med sig de här rollerna och kunna egentligen växla hattar lite när man diskuterar, antingen med sig själv eller med, om man är ett par stycken som driver förlaget, eller bara familjen eller något. Hur ser du på det här? Just för att tänka utifrån olika perspektiv. Ja,
Nu får jag, nu är vi framme vid kalkylen alldeles strax, så att det är helt okej. Tidsmässigt. Det här är faktiskt en liten baby för mig att prata om, och det är betalningsviljan. Och grunden för så att bokköp är ju läsning då. Och när man läser så drar man sig undan världen som individ och åtaganden. Man kopplar av eller man lär sig någonting. Men man är inte tillgänglig. Och när man köper en bok så tänker jag att man betalar för drömmen om att få läsa vid ett senare tillfälle. Och om man tänker så är det ju inte omedelbar konsumtion. Köper du en glass och vill äta den direkt, köper du ett par byxor så tänker du den här ska jag ha imorgon. Men köpa en bok, det är ju att sen få dra dig tillbaka. Och den där drömmen om att är så att säga, det är en aspekt av betalningsviljan. Och ser man det så kan man ju paketera sina böcker utifrån det. Och jag tror att det gör vi, fast vi kanske inte tänker på det. Och naturligtvis present är lite samma sak så där. Du ger bort, den här ska du läsa sen, för att jag ger dig den för att du ska kunna dra dig tillbaka. Och det här kan man också se att alla abonnemang så där, att man skaffar sig det. Det är ju så att säga inte omedelbar konsumtion. Du sitter inte bara och lyssnar och tittar och så på de här strömningstjänsterna. Så att det finns en slags, jag vill ha det här abonnemanget på Storytel eller BookBeat för att sen kunna dra mig tillbaka. Jag vill inte avstå från det, för då kanske jag inte kan göra det sen. Så att man betalar på förhand för någonting som, ja, en uppskjuten konsumtion. Och den här betalningsviljan är större än vad man tror. Och när det gäller tryckta böcker så är varans knapphet en faktor. Det skapar ett pristryck uppåt, det vill säga den här boken finns bara nu, köp den nu, sen så försvinner den. Och då slår man till där och då för att läsa sen. Och vad man också ska tänka på är att det då köps och abonneras på betydligt fler böcker än vad man som lästes eller lyssnas på. Det kanske bara hälften av böckerna, om vi tar det där med makulatur, att det är 25% som så att säga trycks. Och sen så, jag hittar på bara, men rätt stor andel av de böckerna som man köper läser man aldrig eller ger bort. Det blir ingenting. Så att allt det här är liksom en betalningsvilja som också är en del av branschens grundvillkor. Och så om jag tittar på e-boken så en anledning till att den är så lågt prissatt är därför att den alltid är tillgänglig. Och det, du vet att jag kan köpa den när jag känner för det. Så att det är precis då du ska liksom konsumera. Och fram tills dess så behöver jag inte köpa den. Och då kan, om produkten alltid är tillgänglig, så kan man alltid skjuta upp köpet av varan. Och ska man då motverka det med kampanjer så har man ju ytterligare sänkt prisnivån. Så att ska man liksom, om det nu går, få upp så att säga e-bokens prisnivå, för den är ju ofta betydligt lägre prissatt och egentligen för billig då. Ur ett produktionsekonomiskt perspektiv så skulle man behöva installera liksom någon slags knapphet där. Det vill säga, det är nu du ska köpa det. Sen har du den ett tag, men sen försvinner den eller någonting sånt där. Kanske inte försvinner från dig om du har köpt den. Men ja, det var den lilla, det lilla
diskussionen om betalningsvilja. Och allt sammantaget här, det är mycket att så att säga hålla ordning på. Jag har försökt hålla mig till ett ekonomiskt perspektiv. Det man sen behöver göra om man har en jättebra idé, om man fantastiskt manus, man kanske själv är författare men man vill också bli förläggare, det är inte samma sak, så behöver man få koll på förutsättningarna. Och då behöver man ett redskap som till exempel en produktkalkyl. Och den produktkalkylen den är tvådelad. Det är en idékalkyl och det är en budgetkalkyl. Och idékalkylen handlar om att checka förutsättningarna. Vem är det som ska övertygas? Det kanske är du själv. Går det inte? Och sen, eller så är det någon annan som kanske sitter på kapital, eller för den delen om du ska ägna så mycket tid åt det här och så kanske det är din familj som ska övertygas. Jo, men jag tror på det här. Titta, kommer att gå jättebra. Och så varning för glädje i kalkylen, men det ska jag visa strax. Och sen kan man använda kalkylen som en budgetkalkyl. Det vill säga man dokumenterar så här mycket kostade det. Man kan attestera de här besluten. Okej, vi tar det under de här förutsättningarna. Och sen kan man använda det som en projektbudget. Det vill säga att man gör en mellankalkyl. Hur gick det? Ja, det gick bra där. Det gick sämre där. Författaren ville ha för mycket royalty. Men å andra sidan kunde vi hålla nere rabatterna och så vidare. Så att det är ett läroredskap också. Men man ska inte bara sitta och kalkylera, det är 100 andra grejer att hålla ordning på. Men det är en stabilitet faktiskt. Alla förlag som man kanske inte fattar besluten helt och hållet utifrån en kalkyl, för det är ju ändå bara ett redskap för att förstå. Men man behöver det för stabilitetens skull. Och endast med lönsamhet, det vill säga överskott, kan royaltyn betalas och trycknotan och nya idéer finansieras. Jag har redan sagt att varje bok är unik. Ju mer unik, desto bättre betalt. Och sen vill jag poängtera att man behöver inspel utifrån. Det vill säga man måste ta in offerter. Kan liksom inte gissa vad det kostar. Man behöver följa upp. Men vad fick jag betalt? Hur mycket fick jag betalt? Varför blev det så här, den här rabatten? Hur ser royalty-sidan ut? Och sen ska man vara medveten om att en modell är en förenkling, så man ska reducera antalet variabler och ta in offerter som man har produktionskostnader. Men sen ska du liksom förstå det här genom att laborera med F-priset, kolla marknadssituationen, royaltyn, det är också förhandlingsbart. Hur mycket tänker jag att jag ska trycka och sälja? Och sen hur ser rabattsituationen ut? Och distributionskostnader om det är en variabel. Här kommer vi in på några marginalmål. Jag ska strax visa hur kalkylen ser ut, men varje produkt ska lämna ett överskott, ett så kallat bidrag 1, som bygger upp förlagets ekonomi. Och det här behöver vara, det här är så att säga etablerat. Är det en uthållig verksamhet så behöver det där överskottet från varje produkt för att täcka samkostnader vara minst 40%. Och då kommer man kanske upp till ett nollresultat eller några procents uthållig lönsamhet. Och sen så tickar det på uppåt. Och varför jag har de här exemplen är därför att kursböcker, fackböcker, juridisk litteratur, sånt som är riktigt unikt, de kan ta riktigt bra betalt. De har ofta ett bidrag 1 på kanske 55-65%.
och kommer upp till kanske 20% lönsamhet över tid på så att säga hela förlagsverksamheten. De kan ha mål på 25%. Men där någonstans. Sen ska man förstå att backlist är lönsammare för att du har tagit utvecklingskostnaden. Det är backlist per definition tilltryck. Ju mer fackbok, det vill säga unikt innehåll, du har, desto högre pris, desto ofta i alla fall inte samma säsongsrisk. Jobbar du med skönlitteratur så är du mot egentligen ett kort fönster på hösten som där allt ska ske. Hela försäljningen och sen så försvinner den. Och så har jag redan varit inne på produktmix, men det behöver jag inte prata om nu. Här är de variablerna. Jag tror att jag kommer tillbaks hit strax när vi tittar på kalkylen. Först ska vi bara se översiktligt förlagskalkyl här. Som jag redan har sagt, man behöver ha en slags längre tidshorisont. Hur ska det se ut om 3 år, 5 år? Hur ska jag uppnå det? Och de olika bidragsnivåerna. Och en förlagskalkyl, där ser man så att säga varje produkt, hur de går ihop och ger ett bidrag 1. Jag ska visa det här strax så blir det tydligare. Och sen bidrag 2, då tar man en samkostnader, så där förlagsledning, hyreskostnader etc. Och sen därefter kommer ett resultat. Och här är lite tumregler, men det är därför att det är lite intressant att det faktiskt är så här på genrenivå. Nu pratar vi om tryckta böcker. Barn och ungdomslitteratur sliter ofta med en väldigt låg vinst, alltså ett lågt resultat. Och skönlitteraturen, den går upp och ner så pass mycket. Det vill säga vissa säljer, andra säljer inte. Som helhet så så är det en ganska låg resultatnivå sett över tid. Och så stiger det lite med facklitteratur och sen är det ännu högre med kurslitteratur. Och det här har med produktionskostnader att göra. På barn- och ungdomslitteraturen så är produktionskostnaderna höga i förhållande till betalningsviljan. Det är hård konkurrens, men man vill inte betala så att säga 300 kronor för en bilderbok, även om förlaget kanske skulle vilja det. Utan det stannar någonstans drygt 150 eller någonting. Medan en annan bok som inte har lika hög produktionskostnad kan man få 350 kronor för, eller kostar det i bokhandeln. Och sen har det också med förutsägbarhet att göra. Ulf, vi har en liten fråga här. Det är bra, jättebra, tack. Skillnaden mellan överskott och lönsamhet. Ja, tack. Alltså det är ju synonymer. Det finns ju, jag kan säga så här. Lönsamhet brukar man ju prata om när så att säga alla kostnader är tagna, då är företaget eller verksamheten lönsam, då har man en vinst. I de här kalkylerna så är det ju det överskottet som intäkter, och så drar man av kostnader på den här nivån, ger till nästa nivå. Och det är därför det här begreppet överskott kommer in. För det är ju inte lönsamt ännu, bara för att produkten har dragit in pengar. För du kanske har så dyra hyreskostnader så att firman, förlaget, är olönsamt. Så därför blir det så att man så att säga använder överskottet. Man tänker att man ser det framför sig, så att säga stiger intäkterna och sen så blir det kostnader, men så ger det ändå ett överskott som täcker nästa nivå på kostnadssidan. Jag ska faktiskt visa den här kalkylen, så tror jag att det blir synligt. Men det är jättebra med sådana frågor, för att
Delvis är ju det här jargong, sådär, eller jargong, men man använder olika begrepp. Och de är delvis överlappande, men det är viktigt att förstå dem. Jag har en grej till innan vi tittar på kalkylen och det är kassaflöde och likviditet. Jag ska egentligen inte gå in på det, men det får man liksom fördjupa sig i själv. Men kassaflödet är egentligen flödet av pengar in och utbetalningar. Och att man ändå tar upp det är att i stora bolag så är det här viktigt. Man kan svårligen manipulera det. Bokföringsmässigt så kan du liksom visa ett positivt resultat. Men det som har hänt är kanske att du har bundit alla pengarna på lagret. Men lagret värderar du högt. Och så ser det lönsamt ut. Men kassaflödet är så att säga fräscha pengar som du har kvar för att göra nya grejer av. Så att det är ett mått som man åtminstone ska förstå. För har du inte fräscha pengar utan har bundit allt på lagret, ja då kan du ju inte med mindre än att du lånar på det där lagret, men det är ingen som vill låna ut pengar på osäkert boklager. Så har du inte fräscha pengar så kan du inte nyinvestera och då någonstans är du inte uthållig. Och sen likviditetsbegreppet, det är egentligen bara att du kan betala dina kortfristiga skulder, att du har pengar i kassan. Så, jag tänkte inte gå in mer på det, men jag tänkte faktiskt byta. Nu ska vi se. Jag ska se till att new share. Jag byter till förlagskalkylen och så fortsätter jag svara på precis den här frågan. Var det den frågan? Funkade svaret? Jag kan fortsätta utveckla. Men du kan fråga i chatten, för jag går inte in där nu och tittar. Jag kanske kan prata lättare än att skriva. Det går jättebra. Kan man säga liksom att begreppet överskott handlar om den här specifika produkten, men lönsamhet handlar om företaget i Ja, sig? precis. Sen kan du ju tänka att det här var en lönsam produkt. Men egentligen så vet du ju inte det förrän den eller de produkterna du har genererat tillräckligt mycket överskott för att täcka andra kostnader. Och det är då lönsamhetsbegreppet kommer tillbaka och är meningsfullt egentligen vid årsredovisningen. Så. Tack. Vi ser. Jo. Jag bara hitta den här. Screen two. Ah, nej. Låt. Jag går över till. Nu försöker jag ta fram en av de här. Jag testar så här nu. Nu syns den jättebra. Ja, bra, tack. Det här är i A4-format så att den rullar neråt. En förkalkyl, den här kan jag skicka sen till er så kan ni titta närmare på den. Jag ska översiktligt bara beskriva vad det är. Och det här är en produktkalkyl. Här tar man in vilka kostnader man har. Redaktionella, produktionskostnader, tekniska, alltså man kan ju benämna det här hur man vill. Och sen tryckkostnader. Det här är exempel på vad man kan titta på. Och här tar man in offerten och sen så har man externa offerter som gör att man sen kan titta på. Här skriver man in format och bandtyp och sånt så man håller ordning på det. Hur många sidor? För ändras det så ändras ju så att säga tryckkostnaden och så. Då måste man kanske ta in en ny offert. Och sen vilken kalkylupplaga man jobbar med. Visar jag ett exempel på 600 respektive 2000.
Och 600 är lågt, men samtidigt inte idag otänkbart, särskilt för mindre verksamheter, att man börjar där. Och vilket F-pris ska man ha? Det här är en fackbok, det är ganska högt F-pris. Här har jag ett exempel på 160 kronor. Jag har exempelrabatt, 20% rabatt för att nå ut. Det är ofta vad man får betala kanske för att få in den. Och sen hur många man säljer, för det är alltid en viss avbränning i marknadsföring och recension, och vad det nu är. Och så ger en sån här kalkyl med då royalty 20%. Inget stöd, räknar jag inte med något stöd. Man kan ju villkora stöd, det vill säga vi ger ut den här boken under förutsättning att antingen författaren eller att man söker ett stiftelsestöd på något sätt och så får man ett stöd. Men man ska inte ta med litteraturstödet till exempel, som ju bara går till 40% av dem som ansöker eller någonting sånt där. Så att då ska man inte bara räkna med det. För att får man inte det så får man inte det. Och i det här fallet, vi tittade på marginalmålen. Här behöver man komma upp till 40% eller över. Det här är en fackbok för allmänmarknaden. Så att den här kalkylen på 600x kostar 30 kronor styck och trycka. Är inte så bra. Den håller egentligen inte. Har du bara såna här får du inte ett överskott från den här produktkalkylen som täcker dina gemensamma kostnader, så kallade samkostnader. Och alltså behöver man se, men vad är det för fel på den här? Och vi testar bara. Här får man helt enkelt sitta och jobba och testa sig fram. Och det skulle vi kunna göra nu i en timme, bara och labba med olika siffror och så. För det är också ganska intressant. Vad händer om man höjer det och sänker det och så? Det är bara det att man då får vara jätteförsiktig med, så att man inte plötsligt lägger på en nolla till exempel på hur många ex man ska sälja. Och det är det roligaste, för då plötsligt sticker det iväg och då blir ju allting jättebra. Men det är glädjekalkyl. Tror man inte att den, eller så att säga, har man inte indikationer på att den faktiskt säljer så mycket, så ska man bara låta bli att hoppas när man sitter och kalkylerar. Man ska försöka vara så realistisk man kan. I det här fallet 180 F-pris. Jag tycker inte att vi behöver ge så mycket rabatt på den. Vi minskar det till 10%. Jag är fortfarande i den här kolumnen med 600x, 550x. Royaltyn 20% är ju en anständig royalty ändå. Det är ju inte jättestora pengar. Det beror på hur mycket författaren, hur länge de har jobbat med det. Men det här ger ju bara 20 000. Det är ju en hög alternativkostnad om det är så att det är en omfattande bok arbetsmässigt. Men det är inte förlagets sak att värdera författarens tid på det sättet, utan att man ska bedriva en uthållig verksamhet, det vill säga det måste gå runt. Här kommer vi ändå upp i 30% och inte mer. Om vi då tittar på den andra kolumnen här, för då kan man laborera med, ja men jag tror ändå 2000 ex därför att författaren är ute och säljer på det här och har sett över 2 år så kommer det att gå. Vi vågar. Vi trycker 2000x. Royaltyn är 20%. Men då kanske författaren vill ha lite mer. Om det, så att man kan tänka sig en royalty-trappa. Så höjer vi något. Och sen så distribution. Och då plötsligt så visar det sig att det här funkar. Sen kan man också ta en sån här kalkyl och sen så försöka se vad händer om det här blev en backlist. Det vill säga då
Då behöver vi inte betala för bildrätten, omslaget och layouten för inlagan. Då försvann de kostnaderna. Och då plötsligt så var det inte så mycket mer än det. Så att nästa gång man trycker den, om det är en backlist, det vill säga att det finns en stadig efterfrågan, då kan man trycka den i 600x i det här fallet. Med det här höga F-priset, relativt låga rabatten. Och så säljer man kanske 600x istället, för att vi behöver inte bränna på recensionsex och så. Och så har vi ett högre överskott. Och här kommer det här begreppet överskott in. Så här är så att säga startkostnaderna för nyutveckling är alltid högre. Och så fort det har blivit backlist, det vill säga att du gör tilltryck, så blir det lönsammare därför att det här försvinner. Och då kan man, vet man att man har en stor efterfrågan, så kan man ha en hög... Eller så kan man ta större risker, trycka fler. Eller så låter man bli att ta de stora riskerna. Och så tänker man, jag nöjer mig med det här och jag tar bara trycker lite i taget. För jag vet inte när den här boken slutar sälja. Den här kalkylen får ni skicka ut sen. Och den kan man laborera med på det här sättet. Jag hoppas att den är självinstruerande. Men nu har jag gått in på de viktiga delarna i alla fall. Och här nere så står det lite vitt och grönt, inmatning, ljusliv, la, är resultat av former. Och hela arket är öppet. Så att jag har inte liksom styrt det, utan man får göra precis vad man vill. Det finns ingen copyright på det här heller. Jag lovade att jag skulle gå in. Jag ser att klockan drar. Jag skulle säga någonting om ljud, men vi går in och tittar på den här förenklade resultaträkningen här. Därför att det här är ett exempel på en förenklad resultaträkning. Det är inte skatt och annat med här, men här ser man att intäkter som samlas upp. Här är den en nivå på 17 miljoner. Och produktsärkostnader, det är en term för det vi nyss tittade på, nämligen vad kostar den här projektets investeringar. Och royalty och distribution, det känner ni igen från den här andra kalkylen. Och allt inom den här rutan är det vi tittade på i den här projektkalkylen. Så samtliga så att säga projektkalkyler bygger upp bidrag 1-nivån på förlagsnivån. Eller om det är en avdelning på ett större förlag. Och sen kommer förlagskostnaderna. Redaktionella kostnader, marknadskostnader. Och då får man en så kallad bidrag 2-nivå. Och sen kan det komma gemensamma kostnader. Och sen har vi resultat. Och här nere brukar man prata om lönsamhet. Det vill säga om helheten är lönsam eller inte. Och i det här exemplet så är den nyhetsorienterade tänkta exemplet skönlitteraturorienterade. Har lägre lönsamhet. Därför att det är högre kostnader. Mindre förutsägbarhet. Och är man mer backlistorienterat. Och det är mer fackböcker som ligger där. Och så att säga levererar ut. Man behöver kanske trädgårdsböcker eller historielitteratur eller man är inne på kursböcker och så. Då får man en stabilare efterfrågan och man får lägre produktionskostnader och man får högre lönsamhet. Det här är exempel som jag liksom har dragit isär. Och sen kan man ställa upp det här på lite olika sätt. Det är säkert så att vissa förlag ställer upp det så här och det finns varianter på det.
Jag lovade gå in på ljud så att jag går till den lilla ljudkalkylen bara för att det är så spännande och faktiskt svårt och inte etablerade så att säga allmängods här, utan alla som är inne på ljud har sina egna. Det har vuxit så snabbt så att de har ju naturligtvis vuxit med och det är jättebra intäkter. Men hur så att säga produktkalkylen ser ut är oklart. Det jag vet från att vi i det lilla förlaget som jag och en kollega driver, när vi får intäkter från ljudsidan, från Storytel och BookBeat och så ligger intäktsnivån på mellan 5 och 15 kronor ungefär. Och sen i början så sa jag ju att ljud i konsumentledet ligger på 38 kronor i genomsnitt. Och det är ju, jag vet inte hur de har fått fram det, men i konsumentledet så är betalningsviljan för en ljudbok 38. Men eftersom det är abonnemangsekonomier och så får man ta stora tal och så tänka ut hur få fram den siffran. Men jag vet att intäkten per produkt ligger mellan 5 och 15 kronor. Och om vi då bara tar den här kalkylen, tittar på ljud och så ser vi att vi behöver ett omslagsoriginal. Det är inte så stort. Det är sådär, det ska funka i apparna. Men det ska ändå, det kostar ändå 2000. Och så kostar det 40 000 att läsa in det om det inte är någon superkänd skådespelare. Och sen tänker vi oss att vi har tagit alla kostnader tidigare för utveckling av den här ljudboken. Vi bara har den. Nu ska vi liksom se, är det värt att göra ljudbok av den? Okej, vi har en kostnad på 42 000 drygt. Jag satt en etta här på ett exemplar bara för att det inte ska bli så stökigt i kalkylen. Så att 25 kronor är för att trycka ett. Men då kanske man gör det på print on demand för att ha den ändå. Okej, vi får en intäkt på 15 kronor säger vi här. Och då behöver vi sälja, det vill säga få 10 000 lyssningar. Vilket plötsligt är ju jättehögt. Och då kan man ju förstå varför till exempel fackböcker inte är starka på ljud. För att det är inte många fackböcker som når de här upplagorna ens och når fram. Men säger vi att vi skulle ha ljud är dubbelt så stor som tryckta böcker idag. Och nyss så hade vi en kalkyl på 600 ex. Om vi säger att vi då dubbla den till 1200 och så ser vi vad som händer. Och så har vi en författarroyalty på, vi säger 20% istället för 28 där. Då har vi i det här läget och sen har vi en 2% distributionskostnad, för det kostar ju ändå att ha avtal och skicka ut det här i, det är ju marginellt, men man måste ändå ha med det. Då går vi back med 30 000 på den här boken, knappt. Och varför jag gör så här är ju för att visa att på ljud så måste man också hålla koll på kostnaderna. Man måste egentligen ha, ska man nyutveckla ljud, alltså från start, så behöver man förstå eller nå fram och få jättemånga lyssningar. Och det kanske man får, det är många som får det. Det är därför den är så stor och viktig för förlagen. Men ska man vara en liten aktör här så är det lite på samma sätt svårt att nå ut på marknaden, därför att de stora aktörerna är där redan. Och det är väl egentligen den kommentaren jag har just nu till, är det värt att göra ljud av böckerna?
Har du tagit alla kostnaderna? Har du koll på vad den kostar? Tror du att det blir 10 000 lyssningar? Då går det att göra. Då kan det bli en riktigt bra affär. Nu ser jag att jag har pratat på i 1,5 timme. Jag ska gå tillbaka till den här dragningen och visa en sista bild där. Vi kan fortsätta en kort stund med frågor och så att om det finns mer innan jag helt avrundar. Martina och Olav där. Jag hade gärna suttit en timme till och bara labbat med den här kalkylen, men så är det. Det är ett redskap som man då kan diskutera kring när man jobbar. Men man ska förstå hur det hänger ihop och det var det jag tänkte med den här inledningen. Fantastisk överblick och sammanfattning. Och ja, jag vill också sitta med den här kalkylen nu i någon timme och Ja. säkert jättemånga frågor. Jag tänker vi, för den som behöver gå så kan man ju göra det. Och så kan man ju höra av sig via mail till dig då, eller hur? Absolut. Det är jättebra om du vill hänga kvar lite. Om det är Ja. så att det finns några frågor, men jag tänker vi kan runda av liksom det Eller hur? eller Det var ju mycket. formella, eller hur? Ja. Ja. Men det är superbra att få med din mail där. Perfekt. Tack Ulf. Och vilken fantastisk kalkyl, som sagt. Jag sitter med många frågor, men säkert många andra. Är det någon som har någon fråga till Ulf? Jag kan slänga ut med en fråga, Ulf. Ja. Vad skulle du säga är det lilla förlagets vanligaste misstag som får mest förödande konsekvenser? Det är att du binder för mycket pengar på lager, helt enkelt. Så att du får inte loss de pengarna tillräckligt snabbt. Du ska tro på framtiden. Det är ju det man gör. Hela förlagsverksamheten bygger på det, tycker jag. Författare och förläggare framför allt. Man vill mycket och man tror mycket. Och så plötsligt så har du bundit de fria resurser du har i ett lager som rör sig långsamt. För det är det svåra att, så att säga, få loss det. Men lösningen är ändå inte att binda eller att gå över till print on demand. Du kan ju befinna dig där och bygga upp någonting. Men eftersom en offsetupplaga nu kan börja med 500 ex eller ännu lägre utan egentligen några problem. Du kan gå ner till 200-300 ex och trycka det i taget. Och det blir betydligt billigare än print on demand. Men se till att du inte lägger på nolla där och så plötsligt så får du inte loss dem, även om du tror på produkten. Det är den stora grejen, alltså kapitalbehovet för att kunna satsa på nya idéer. Sen blir det ju inte så att allting går bra. Även om man tror på det så är det är aldrig så att allt du gör går fantastiskt. Så att du måste ju räkna med att en del kommer inte att funka. Men det är den stora grejen ur ett ekonomiskt perspektiv. Sen har vi ju inte pratat om vad ska man satsa på, genrer och trender och liksom förläggeriet. Men det var inte fokus nu. Stort tack. Det känns ju som att det skulle dyka upp 1 miljon frågor när man väl sätter sig in i den här kalkylen och börjar labba med sina egna siffror. Men Så blir det ju och det är meningen med den där kalkylen att man stoppar in sina egna grejer och så får man ut. Men ser det ut så här, varför då? Men för att komma dit till den där kalkylen så
Ja, som jag sa så brukade det brukar vara liksom 2 gånger det här tillfället. Och så gången efter, ja, då har man faktiska exempel och så sitter man och så att säga testkör tillsammans och knyter tillbaks till olika slags omvärldsfaktorer och annat. Men att bara gå direkt in på kalkylen blir också så där, då blir det sammanhangslöst. Då får man hela tiden bara gå ut och förklara. Så att. Men jag skickar den här och det kommer i det här plus den här dragningen. Och jag kan också just ta emot mejlfrågor och så svara liksom, rimligt kort. Vad kan det vara? Vad handlar det här om? Jag förstår inte, eller vad är det här, eller så. För det gör jag gärna, det ingår i det här upplägget. Superschysst. Jättebra. Och sen så kan vi se, det är möjligt att vi kan få till någon slags ännu mer workshop Ja, lite precis. längre fram. Så att ja, hör gärna av er till mig också om det är så att så ser vi om det finns ett Ja, intresse. då så stöter jag på ofta mindre förläggare som har gått den här kursen då, eller lyssnat på det här föredraget och så säger de, vi använder fortfarande din kalkyl faktiskt. Den håller sådär. Sen har de gjort vad de har velat med den och kanske modifierat och terminologin och sådär. Så det är lite kul faktiskt. Jag vet att den är funktionell. Just det. Det är också någonting, där skulle man också kunna lära sig av varandra då, liksom. Ja, men jag har skruvat den på detta sättet och jag har gjort så här, eller hur? Man faktiskt träffas och kika lite grann. Nej, men det är väl ingen dum idé alls. Men tusen tack, Enulf, och tack alla som har lyssnat. Som sagt, det här kommer läggas ut på förlaget, föreningen Lagerhusets hemsida sedan. Och så kommer jag också att skicka ut underlaget, precis som du sa, Ulf. Ja, precis. Ja. Men super och fantastiskt att du också finns tillgänglig i efterhand, Ulf. Det är en väldigt fin del av det här, tycker jag. Superkul att ha det här. Någon gång har jag varit nere i Skåne också, för där finns det en förlagsverksamhet och så har jag föredragit för dem där nere. Så det här var jätteroligt att vi kunde göra mot Västra Götaland. Eller hur? Väldigt fint. Och alla tackar här i chatten också, ska jag skicka med till dig, Ulf. Stort tack för en fin dragning, står det. Topp. Tack för det. Tack, tack. Och så, tack så mycket allihopa. Tack. Då stänger vi av inspelningen. Hej då.